Det där. Eager double dot to my Eager double dot neighbor. Mana hashi. Aha. The double dot. Double dot is mana sini double dot double dot should this double dot en gudung. Ganyan mo. Det där tolakti. Tolakti är såna där. Ja, Mamma din di spelling kayo. Mamma din di spelling kayo. Nästa, C-centralen. Byter sig tunnelbana mot Sundträdgården, Akalla och Ljusdal samt till pendeltåg och spårväg. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Mörby centrum. Det är tid för avgång. Dörrarna 6. Jag har ju så här bandagerat in hela min plan. Så när jag duschade, då fick jag så här fram mig. När jag duschade, då fick jag liksom... Eller måste du säga? Då fick jag... Jag tog så här som man gör när man har mix. Jag har på sig och tog sig 20 sekunder och bara... Ja, men ta nya skor, det är skitbra. Vänta lite, jag förstår jag inte alls det här. Järnväg. Helt som att allt inte alls tänkt mig. Då har vi liksom så sätt. Där har... Vad är det som tränar? Hans kontor, du vet. De var inte med. Vi skulle ha få det. De var inte med. Men sen dagen efter så sa vi så här, jag åker hem till Gällivare. Så jag tycker att och då sa vi så här, när vi åkte tidigt med
Men de kanske blir väldigt När man liksom ska göra någonting. Precis. Vi var ju bra. Det var bra. Tåget går till Norrby centrum. Håll till Norrby centrum. Så det finns hur mycket data som helst på tillståndet det kanske man inte tänker som att barn men det är ändå väldigt lätt mycket negativa passbegränsningar. Så var det inte det man begränsar bara precision av alla registrade av alla registrade Nästa stadion. Det finns ju massa sån teknik. Nästa, Tekniska högskolan. Byter till Roslagsbanan och bussar mot Vaxholm och Norrtälje. Han heter... Questo io non lo Ideala världen skulle vara 20-talet.
Han inte vet. Ska han? Sabi ko pa paano. Kaya Asipaw. I was just trying to see that they were very close to each other. Nästa Ulfakulteten. Det är sant. Jag Ska förstår ni inte. bara sitta på det eller ska ni vidare till slaktis? Jag förstår inte spelgulv. Vad det är för något då? Jag pallar efterfest men... Står jag? Du förstår inte jag spelar gulv. Jag var bra med överlevd kvällen. Jag drog 2 mil på marken. Men ni två är tillsammans? Ja. Helvete. 10 år. Det är sant? Jag och min flickvän är